Mycket, mycket varmt välkomna ska ni vara. Och äntligen är väl det minsta man kan säga. Det är nu bara sekunder kvar innan Per Gessles specialskrivna vignettlåt för Boston Tea Party har världspremiär. Jag sa världspremiär. Vi befinner oss i det magnifika Kanal 5-komplexet mitt i centrala Stockholm. Och ikväll är det alltså säsongsavslutning av detta humoristiska kunskapsprogram. Som ni märker så är ju stämningen på topp här inne och luften i lokalen den fullkomligt dallrar av spänd förväntan. Vi ska ta och se om vi inte kan hitta huvudpersonen någonstans här i myllret av människor. Så häng med bara. Ursäkta. Tränger mig igenom. Här framme har du med. Här står de, huvudpersonerna, och jag får väl börja med att fråga dig, Per. Hur känns det? Nu är det snart dags. Ja, det är en underbar känsla. Jag tycker nästan det är snäppet högre än Roxettes 4 Amerika-äter. Det är en hårfint, men det här känns otroligt starkt. Det är lite starkare. Snäppet starkare. Snäppet vi snackade starkare. Faktiskt just om det. Ja. Och Anna här vid min sida, hon tycker det också. Jajamän. Ja, Fredrik, har det inte tagit lite väl lång tid ändå? Eller vad ja, säger du? Jag tycker att man måste kunna tillåta kreativa människor i viss utrymme också. Jag tycker att visst har vi fått vänta, men jag tror att det är värt väntan också. Är det värt vänta? Absolut, det var på något sätt en sorts förlossning, en konstnärlig förlossning för mig. Får jag fråga dig, Fredrik, var du under den här tiden som ändå har gått, har du någonsin känt en oro? Var du orolig för att det aldrig skulle bli av? Orolig? Jag vet inte. Alltså, jag visste att det skulle komma någonting ur den här mannen. Och jag och Filip sa ändå när det krisade som mest att hellre någonting ur honom, Per Gessle, än ingenting. Men får jag bryta dig några sekunder? För att nu hör jag att, mina damer och herrar, det börjar bli dags för ett stycke svensk musikhistoria. Herrar, text och musik, Per Gessle. Det här är Boston Tea Party. Jag får vända sig. Oj, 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 vad säger jag? Hur känns det? Vad säger du för ting? Jag säger, hur känns det? Alltså det här? Ja, det är stort. Det, jag vet, du får nästan snacka med mig imorgon. Jag Ja, fantastiskt. Vad ska man säga? Jag sätter ordet i, till och med jag.